krossar. Tack min fina vän. Får man bjuda på en kopp te? Ja, gärna. Tack så mycket. Mm. Får jag bjuda på en kaka? Ja, gärna. Varsågod. Tack, tack. Mandelpub. Tack så mycket. Vad gott det var. Ja, det här var ju trevligt, mina vänner. Ja, inte lika trevligt som verkar på bygg. Jag undrar hur de har det, Abbe. Ja, det kan man undra. Är det rast snart, eller? Ja. Du har gatt mig en bull nu. Nej. Det här funkar inte. Ja, jag hade aldrig i min vildaste fantasi trott att de jobbat så hårt. Ja, det ser ut som mitt drömhus det där. Men mina gossar, vi ser den stora varvet. Ilja kommer bli arg. Aftans! Marre, du glömde byta om. Nu hade det varit skönt med en bil. Ja, då har de ju fordon. Känner med er till fordon. Hej och välkomna till fordonsprogrammet. Mitt namn är Anel och jag är fordonslärare på fordonsprogrammet på Älvstrands gymnasium. Här får man lära sig väldigt mycket från grunden, vad som krävs och ja, vad man behöver kunna för att kunna bli bilmekaniker till exempel. Fordonsbranschen är väldigt utbredd så att går man utbildning här så är man inte bara fordonsmekaniker, utan det är väldigt mycket mer. Man kan välja 20-30-tal olika yrken om man har den här bakgrunden. Så att det är väldigt bra program och väldigt brett program för att kunna bygga för framtiden. Fordonsbranschen är ju ett väldigt stort behov av personal. Så att jobb finns där. Ja, nu är det dags för årets eller höstens roligaste lektion. Det är konditionsuppgift. Det är stora varven. Så, varsågod, kör igång! Nej, hej, vad är det här? Det här är inte ishockey idag, vet du. Det här är inte is. Du ska inte ha skridskor på fötterna. Nu är det slut med dig. Nu kallar vi sjuksystern här och tar lite blodprover på dig. Här på ett litet stick, Patrik. Nu kan du gå till natur och analysera där. Oj! Vad har ni gjort? Har det hela gått? Ja, det här är lite grejer här. Kan du hjälpa oss? Men jag går ju elprogrammet, så här kan ju jag. Jag behöver nya skenor efter stora varvet. Du kan inte få med mig ner till Fors, för där har vi industriprogrammet. I samma byggnad som industriprogrammet har vi även teknik. Om du tycker om tekniska lösningar, har ett logiskt tänkande, är problemlösare och tycker om både att plugga och jobba praktiskt,
Inriktningen produktionstekniker är bland annat kunskaper om robotisering, högteknologi och hur produktionen går till i ett modernt företag. Du får lära dig att rita i 3D, i CAD-program och göra 3D-utskrifter i plast. Teknikprogrammet är en certifierad utbildning och ingår i Teknikcollege. Här är industriprogrammet. Det blir 4561 kronor. Jag har inga pengar. Då får du gå till ekonomi. Nej då. Någon mer ni tänker på när ni har pengar? For that money, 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 money. For that money, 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 money. Nigga, turn on that brother. For that money, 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 money. That money, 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 money. For that money, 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 money. A nigga, serve his mother. You the reason that I hit the block. You the reason that a young age I sold them rock. Är det här för bubbel? Nej, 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 nej. Ni har fått helt fel uppfattning om ekonomiprogrammet. Vi läser juridik, företagsekonomi och privatekonomi. Om ni vill veta mer om statsfinanser så ska ni gå till samhällsprogrammet. Men pengarna då? Sluta fördomarna nu. Du som väljer samhällsvetenskapliga programmet får en bred grund för att studera vidare på universitet och högskola. Du kan välja inriktning beteendevetenskap som handlar om människors beteende individuellt och i grupp eller inriktningen medier, information och kommunikation där du får möjlighet att tillämpa olika teorier genom till exempel göra kortare filmer, skriva reportage eller fotografera. Oavsett inriktning får du samma behörighet till universitet. På barn- och fritidsprogrammen får du kunskap om människors utveckling, lärande, behov och rättigheter samt om olika pedagogiska verksamheter. Utbildningen är tvärvetenskaplig och innehåller ämnen som pedagogik, specialpedagogik och hälsa. Undervisningen bedrivs både i skolan och som praktik. Efter godkänd utbildning får du en yrkesexamen där du kan arbeta som barnskötare eller elevassistent. Du kan också bli behörig till yrkeshögskolan och genom aktiva val kan du göra dig behörig för att läsa vidare på universitet. Det var intressant, men nu känner jag till lektion. Kom så gick vi. Ja, men som ni ser här nu så har jag ju 3 delstater här som är med Trump-ledning. Men Nevada är avgör. Att om Biden Enkel vinst idag, boys. Dags att damma. Ja, så kan man inte säga. Mare, du glömde byta om. Och vilken tillställning efter en sådan vinst. Vad är det?
aldrig kunna säga upp det där. Och så måste du vrida på musiken så vi får feeling här. Ja, ska vi ha feeling då? Du måste ju göra med känslor. Det är helt kul det här när klockan blir åtta ikväll. Du har fått i oss en pilsner. Nej, det är skit. Det blir skit. Men ska vi göra en steg med fötter då? Ja, ja, ja. Nej, men. Gud, vad snabba ni var, pojkar.